Sen kommer uppehåll och ska man vänta till dess? Eller tänker man bli skadad idag? Vad händer då resten av säsongen? Så att han är med säger nog det mesta. Och som Jonas Svine på också, så är det ju så att när Mattias Jonsson har funnits med i truppen, det är då som Djurgården har tagit sina poäng. Utan Mattias Jonsson i truppen så har det blivit noll poäng för Djurgården. Mattias Jonsson som har startat 10 matcher och hoppat in i 3 utav matcherna den här säsongen. Här kommer Kristoffer Tela och till Mattias Florén för Norrköping in mot Gunnar Heidar Thorvaldsson. Bollen går förbi honom och till Martin Smedberg Dalense. Som har Wiklander som högerback. Dalense som numera har fått en mer offensiv position kan skicka bollen till en hörna via Peter Nyman Mikkelsen som faktiskt blir vänsterback idag. Lite spännande intervjuerna av tränarna här i inledningen, att det pratas väldigt mycket om att sätta sina forwards i arbete ordentligt, och det båda är gott här att man vill full fart framåt för att kunna göra de målen som båda lagen har saknat lite på slutet. Smedberg-Delens hörna inte speciellt väl slagen, får en ny möjlighet att lyfta in bollen. Här kommer Ajdarevic, bra gjort. Ajdarevic kan skjuta och Padel Motoraj klarar och får undan bollen. Astrid Ajdarevic, härlig bollbehandling. Ja, riktigt, riktigt bra ifrån hans sida och är på väg att studsa på, jag undrar om det var Rakko när Padel Motoraj boxade ut den där bollen, alltså räddningen rätt ut i folkmassan där i mitten. Men Astrid Ajdarevic visar här per omgående hur pass viktig han är för Norrköping här i slutspurten. Ja, riktigt bra läge för Norrköping inledningsvis. Astrid Ajdarevic som har startat nästan samtliga matcher den här säsongen. Fjol agerade ju mest inhoppare i Örebro sportklubben, fått väldigt stort förtroende av Jan Andersson. Ibland så överarbetar han en del på planen, men han är ju en sevärd spelare från Norrköping. Här kommer nu Sjölund. Sjölund får tillbaka bollen, intressant läge nu för Sjölund som kan prova med skott. Väljer att lägga ut bollen istället till Keba Cesar. Här med den. Kaptenen, den finske Joona Toivio. Djurgården som har tagit en poäng på de 4 senaste matcherna. Det var ju mot Geist och man lyckades kvittera i den sista spelminuten via mål av Petter Gustafsson till 2-2. Men i de 2 senaste matcherna har laget inte ens gjort mål mot Örebro och Häcken utan förlorat med 2-0 i båda matcherna. Här kommer Hellqvist. Har med sig Christer Josef. Försök få ut bollen till Raja Laxo som gör det där skickligt. Jag har läst utav Wiklander, men sämre spel utav högerbacken i Norrköping. Har missförstånd. Thorvaldsson möter. Det känns ju som att det här är en match där man inte får förlora för att ge den andra motståndaren då 3 poäng och rycka. Så att vi får väl se hur intensiv den här matchen verkligen blir. Jag tror trots allt den kommer att bli det. Jag förstår hur du tänker där, att man inte vill att de ska försvinna ifrån en i tabellen. Men samtidigt så tror jag båda de här lagen behöver en riktig boost med en 3 poäng för självförtroendet framåt. För det som komma skall, det är ju trots allt inte sista matchen. Och däremot kanske ju längre matchen går, när det börjar närma sig andra halvlek, mitten någonstans där, då kanske man börjar fundera lite i sådana banor. Smedberg Dalense kan lyfta in bollen mot Thorvaldsson. Här borta finns Thorvaldsson, som ju är en oerhört stark straffområdesspelare. Hänsynslöst mot motståndarna och sig själv oftast. Ja, det är den som är hans stora fördel, aggressiviteten. Yeah.
Axel rullar ner i kant. Petr Rakko tar bollen, bollen in i mitten till Astrid Ajarevic. Här finns Rakko och Smedberg Dalense. Wiklander. Trångt, trångt, Rakko. Fint spelat av Norrköping, Wiklander. Och här spelar man riktigt fint. Smedberg Dalense. Inlägget är också ganska bra. Den går faktiskt fram till Thorvaldsson som skjuter i mål! Och Norrköping får en drömstart i den sjätte minuten. Sjätte målet för Gunnar Heida Thorvaldsson. Ett väldigt vackert anfall också från Norrköpings sida. Jag pratade innan matchen om det här att lugnet, att självförtroendet våga spela. Det här var ett fint passningsspel på deras högerkant som ledde fram till ett bra inspel. Och sen rätt ut i straffområdet efter en dålig rensning helt enkelt. Ta på hälen på Djurgårdsförsvararen där som jag inte riktigt hänger med här nu vilken var. Och det här målet uppstår. Ja, han är ju oerhört viktig, liksom Astrid Ajarevic. Thorvaldsson, bästa målskytten, är tillbaka efter skadebekymmer. Samtidigt som Djurgården jobbar sig till en hörna. Ja, det här blir onekligen intressant hur Djurgården mentalt ska klara av att ta det här. Se om de kan studsa tillbaka på den här hörnan. Går förbi Wikström. Så är det Peter Nyman Nickelsen som kan lyfta in bollen. Där finns Westberg som boxar undan bollen. Får applåder och ett välkomnande tillbaka i målet för IFK Norrköpings del. En spark. Ja, det är intressant med Westberg här, för jag... Det var då jag gjorde premiären för Norrköping här i år, och då var ju allt snack kvar om vem ska stå i mål. Alltså det var väldigt mycket diskussioner om det ena och det andra. Hassan ska ta den, men eftersom jag har förstått att tränare Jan Andersson har haft fullt förtroende för Hassan och att Westberg kanske inte då var så nära i det här läget, men med tanke på resultaten här så gör man den förändringen och får se om Westberg är redo för att spela så pass på allsvensk nivå. Han har ju som sagt stått 3 matcher den här säsongen, men det är klart Jan Andersson, efter att laget har släppt in 5 mål i 2 av de 3 senaste matcherna, alltså 10 mål på 2 matcher, så det är klart att det kanske är läge att göra en förändring då, inte bara för att kanske också avlasta för Abbas Hassan. Jag tror också att det där är en helhetsgrej, för det är naturligtvis inte bara Hassans fel att man har släppt in de här målen. Det är inga roliga situationer han har hamnat i heller, men det är klart att någonstans en målvakt börjar man svikta lite i tron på sina prestationer. För en målvakt handlar så oerhört mycket om att ta rätt beslut i väldigt skarpa lägen i varje läge, och man blir hårt straffad om man inte tar rätt, och då kanske det var läge att göra det här bytet just nu. Bollen går upp mot Raja Laxo. Utespelare kan göra lite misstag här och där när de... Det märks inte lika på samma sätt. Inte alltid i alla fall. Eller oftast inte. Det händer ibland att det syns ganska tydligt. Wiklander. Och så är en boll upp mot Hassani. Men Lundsky tar undan bollen. Frispark för Norrköping. Och då kommer Bobby Friberda Kroos upp också. Och så har man då Astrid Ajarevic. Han är ju viktig i de här lägena. Han har fasta situationer. Han har ju en fantastisk känsla i vänster fot. Ja, han är duktig. Han vet vart han ska lägga bollen någonstans. Här kommer frisparken från Ajarevic. Bra kraft! Och helt rätt att slå med den kraften som Ajarevic får till. Lite låg
Om hade varit en 20-30 cm högre så hade det varit en riktigt farlig frispark. I hörna för Norrköping. Det är Smedberg Dalense. Och det ska dras vidare och det är mål igen. Det är 2-0, det är Thorvaldsson på nytt. Islänningen får en drömstart med två mål inom loppet av 5 minuter. Ja, verkligen en drömstart för IFK Norrköping och Thorvaldsson som ska vara den som ska sätta bollarna där framme. Mycket hänger på honom och han har varit ensam den här säsongen. Nu har han fått sällskap idag. Det här är en skarv längst fram i planen, eller vid främre stolpen. Nick touch som leder fram till honom och direkt träff. Och det är inte mycket som Torrey kan göra på den bollen. Han hinner inte förflytta sig även om inte Thorvaldsson får den perfekta träffen. Och Thorvaldsson som vann den allsvenska skytteligan under sin säsong där i Halmstad 2005, 16 mål, är nu uppe i 7 fullträffar och snacka om viktiga mål för IFK Norrköping och för Thorvaldsson. Ja, matchen är väldigt, väldigt tidig så man ska inte börja snacka om att det är några avgörande mål än så länge, det vet vi inte med tanke på Halmstad-matchen i. Naturligtvis börjar man leta negativa saker direkt. Nej, men det är inte meningen så. Men det gäller att de har stabiliteten också bakåt. Men det är verkligen en drömstart. En 12 minuter här och 2-0. Och det sätter ju en rejäl press på Djurgården också. Vi var inne på det mot Halmstad. Då ledde ju faktiskt Norrköping långt in i den andra halvleken med 3-1. Men förlorade ändå till slut med 5-4. En helt sanslös tillställning. Men här hemma på nya parken så har man ju inte släppt in särskilt många mål de senaste matcherna. Det är ju 3 stycken på de 4 senaste matcherna. Och de har ju mött Malmö FF och AIK bland annat. Och även slaget då, Syrianska och Trelleborg. Så att här hemma så känns det ju ändå som att Norrköping börjar hitta lite rätt. Ja, det är viktigt att vinna rätt matcher också. Det är som du säger, det, Syrianska och Trelleborg. Kan de vinna den här matchen mot Djurgården också? De har vunnit mot dem som är där nere. Och det tror jag är det som Jan Andersson har fokuserat på. Under stora delar av det här raset som har varit. Att, jag vet, han har ju sagt det flera gånger, det kommer andra matcher som vi kanske ska vara med i mer. Kommer Kiva Sesai, lyfter in bollen ganska bra mot Raja Laxo som kan ta den där bollen. Raja Laxo, Djurgården skulle behöva en snabb kvittering. Nyman Mikkelsen lyfter in en ny boll mot Christer Josef. Här kommer Kasper Hemling. Han får igen till rundan bollen. Kasper Hemmelainen. Mellqvist. Och Eva Sesai. Har Christer Josef där inne som försöker komma åt bollen. Här kommer läge kanske för Hellqvist som kan skjuta. Och här kommer också Rako för rundan bollen. Nyman. Mikkelsen skjuter. Jag hörna. Ja, det ser vi att det kan bli lite virvar. Även i IFK Norrköpings straffområde när bollen kommer dit. Och det är en signal till Djurgården att ta in bollen dit så ofta ni kan. Här kommer hörnan. Westberg ut och fångar bollen. Ganska mycket folk. Inte kanske lika mycket folk som mot AIK. Senaste hemmamatchen var det över 10 000. Men en siffra bortemot 9 är det säkert här på Nya Parken den här sköna kvällen. Vi har klarat oss från regn här under eftermiddagen och så här på kvällen. Det är oerhört kvavt. Det är jättevarmt i luften. Mm. Här tycker jag i alla fall. Det är augusti. Ja, det, alltså du menar det. Läcker tjort av Smedberg Dalense. Här kommer Hassani. Hemmelainen jobbar fint i defensiven.
Viktigt nu för Djurgården att ta tag i matchen här. Går in mot Raja Laxo. Och Norrköping får inkastet. Ja, Magnus Persson sa ju ta fighten i intervjun innan matchen här. Och jag tycker inte att Djurgårdsspelarna har gjort det. Möjligtvis att de är lite chockskadade i det här läget. Att de naturligtvis inte räknar med att ligga under med 2-0 redan efter en kvart. Men det har varit Norrköping som har vunnit de flesta duellerna, bortsett från den då som du nyss refererade till med Hemmeläinen. Kross. Vinner med bollen. Viktigt att han är tillbaka. Han har ju borta en hel del matcher. Och faktum är att Norrköping har fått lite mer stabilitet kanske i sitt försvar nu när både Wikström och Friberg da Cruz är skadefria. De har ju varit skadade till och från här under sommaren. Jag tror att det är en viktig del du är inne på där med Norrköpings släppte in mål här. Att man spelar med en väldigt ovan backlinje. Kristi Josef skjuter, bra skott i mål! Snabb replik! Mattias Jonsson nickar ner bollen till Christer Josef och vi har 2-1. Riktigt, riktigt fin kombination, Djurgården och Mattias Jonsson. Precis som du säger, skarvar ner den här och perfekt kommer han i steget. Josef får slå till på ett tillstånd. Och Christer Josef gör sitt tredje mål på det här eleganta sättet. En väldigt bra rörelse från båda de två. Så att de känner varandra och vet hur de ska ta vägen och skottet är bra. Westberg kan inte göra så mycket åt det på konstgräset här. Den drar iväg väldigt snabbt när den studsar så som den gör där. Så att, och ganska bra placerad också. Det nya anfallsparet samarbetar på ett utmärkt sätt. Jonsson och Josef. Smedberg Dalense. Man nickar sen upp med bollen mot Jonsson just. 2-2. Två mot två läge, ja. Här kommer Jonsson mot Friberg da Cruz. Har med sig Mikkelsen, Nyman Mikkelsen och Josef igen! Och det är så nära att han gör mål igen. Ja, det var det här jag pratade om förut. Kan vara svängdörr åt båda håll. Mycket bra. Igen. Bra överlapp. Perfekt med Mattias Jonsson väntar in. Och sen ett tillslag och det är otroligt nära. Pressad utav Hellqvist. Poyo till Hemlin. Här kommer Smedberg Dalense. Hajdarevic. Fin boll till Hassani. Hassani. Den passar inte rätt adress. Rakko, det är frispark för Norrköping. Pålsson tar nytt läge nu när Astrid Ajdarevic som med kraft och precision kan skicka in den här bollen. Thorvaldsson är ju hetare än spis just nu. Två chanser, två mål. Djurgården inte har fått bort bollen tidigare i straffområdet, så kan man få in den där så är de inte helt säkra. Det var lite för högt den där bollen från Ajdarevic. Alltid små marginaler när man ska slå den här typen av frisparkar, om den ska bli perfekt eller om den drar iväg på det här sättet. Sen. Toivio. Ivan Mikkelsen, den målen hinner inte. Sjölund. Och Magnus Persson lite mer nöjd nu efter det här reduceringsmålet. Men det blir en avgångsstart för Djurgården med baklängesmål i sjätte och elfte matchminuten.
flickar in en passning till Jonsson som offside. Lite marginal. Norrköping. Kasper Hamelin, en fin boll in mot Christer Josef. Josef försöker få in bollen, där finns Hellqvist. Och det är lite som du säger Pelle, när bollen kommer in i straffområdet där så känns det småfarligt hela tiden. Ja, det, självförtroendet finns inte där hundra. Och... titta här då, Josef. Så nära en straffsituation. Mm, det var till och med en straffsituation. Ja, precis. Jag tänkte jag rättar mig inte själv där. Här är Wiklander som går in och glidtacklar. Och en lite fel där så är det straff. Men det blev ju en viktig brytning istället. Den spelar ganska smart med de där småskarvningarna framför eller in i straffområdet till Djurgårdsspelare. Det är förstås väldigt svårt för Norrköpings försvaret att försvara sig mot dem insticken. Jag tycker IFK Norrköping redan nu har blivit passiva. Alltså, inledningen var extremt aggressiv från deras sida och det hjälpte till att de fick de snabba målen. Då byggdes ju det här på dem. Fullföljde, men efter att man har släppt in den, eller strax innan man släppt in det här målet, så har man inga stillastående försiktiga. Jag tror att man ska tillbaka till att gå upp i ryggen på Djurgården hela tiden, försöka stressa dem, för de är sårbara på det där sättet, fast så att man slipper frisparkarna mot sig. Vi ger oss blåst till frispark när Raja Laksa var på väg fram. Kanske hade det varit idé att släppa den här bollen för Lerjevs, men det är ju inte lätt att avgöra det för domaren. Mikkelsen. Kommer till Sebastian Raja Laksa. Så får man se en hörna. Det är som du säger Pelle, Djurgården har tagit över matchen. Här sitter James Frempong förresten för Norrköping på bänken. Han blev ju klar igår med övergången mellan till klubben Norrköping från Gävle. Han är för speltid här i matchen. Norrköping letar ju ännu mer förstärkningar. Det är bara ett par dagar kvar innan fönstret stänger. Och det måste vara frispark för Lyski. Ja, Hemmelainen där. Nej, Hemmelainen var det. Där han, hade det varit Lyski så hade det troligtvis varit friläge här. Okay. Han är inte riktigt lika snabb i steget. Hemmelainen lyckas upp och revancheras efter denna snubblingen. Norrköping har ju en kroatisk försvarsspelare på provspel här. Och man söker även andra alternativ. Det är en tuff marknad naturligtvis. Men som sagt, James Frempong kan ju tillföra en del här nu i slutfasen med sin offensiva kraft. Men jag missminner mig också, alltså att när Florén värvades till Norrköping så tanken var att ha honom på mittfältet egentligen. Har en klar känsla av. Okej. Okay. Ja, men jag har för mig att det var det som var snacket, att han skulle vara högre upp i planen, att han har hamnat då där man är van att se honom.
Jag tänkte apropå en försvarsspelare. Ja, just det. Men det är klart det är som du säger som finns i Frempong nu, invärvad också. Så. Det är ju så att transitfönstret stänger ju snart nästa onsdag den 31 augusti. Så att därefter kan man inte göra inköp av spelare. Frågan är om Djurgården kommer att göra någonting. Om man kommer att nöja sig med det här, den här truppen. Det känns ju som att någon kanske... spelare borde komma in i laget. Jag är inte säker på att de är nöjda med så som det ser ut, men jag tror att de diskussioner jag har förstått så är det att de måste bli av med något för att köpa in med något. Det ryktas ju om att Prins Epke Konje är på väg bort från klubben. Mm, men det är inte många dagar kvar som sagt. Nej. Och då ska man ha någon då som ligger i pipelinen för att komma in i ett sånt läge, så det är lite stressigt. Ja, han har en ganska hög lön också, så att så man kan hitta någon spelare som kan ta över Prins FG.com. Bra inlägg av Ajdarevic, men alla spelare på bortre stolpen. Vesberg skickar undan bollen ut på läktarplats. Hemmelinen. Känslan är den att Djurgården har tagit över fullständigt här nu i den första halvleken. Jag undrar ju om det är tanke från Norrköpings sida att ligga lägre och vara lite försiktig, eller om det har blivit så att de har blivit lite rädda och hamnat längre bak. Det är inte så att Jan Andersson står och gestikulerar att han vill ha upp laget längre, så det är möjligt att de är nöjda och har det så här och sen försöker då hugga när det uppstår möjligheter. Visst, runt av Josef. Här finns Jonsson. Sjölund och Röjan Axo. Jonsson. Sjölund på frispark. Trängs undan av David Wiklander. Peter William Mikkelsen, den nya danske. Ja, det är rätt tuff avblåsning tycker jag. Jag tycker att de ligger ganska lika när de går in i den här duellen och river och sliter lika mycket båda två. Passning fram till Kasper Hemmelinen som kan gå på avslut, så det är Fogadson som upprör sig. Bollen in mot Jonsson som nickar bollen vidare. Och så småningom är det Rako som kan ta upp bollen. Framtidsläge nu för Astrid Ajdarevic. Telo. Och Hassani får frispark. Och kanske gult kort också. Ja, det är det faktiskt. Djurgårdens spelare nummer 2, Jona Torgio. Då är vi oss första gula kort den här säsongen. Finske landslagsbacken. En ny frispark. Svenberg Dalense. Och en liten sömna till en hörna. Ja, det är bara Ajdarevic i den bortre ytan utan Norrköpings spelare, men den är inte långt bort att den når fram till honom. Svenberg Dalense slår in den. Och det är en hörna precis nere vid Djurgårdsklacken, ska vi tippa att det är tusentalet Djurgårdssupportrar som har sökt sig hit. Till nya parken i Norrköping. Ja, det är farligt faktiskt. Men det är en ny hörna, den är nära att bli mål faktiskt. Självmål i så fall, men den är smitt utanför stolpen. Det kommer väldigt snabbt. Jag ser inte alls att den tar från en Djurgårdsspelare, och frågan om den gör det. Ser inte så ut. Nej, det ser faktiskt inte så ut. Det är en ny hörna för Nord
Norrköping. Spelare Dalense. Bollen skarvas vidare. Här kan det bli en kontringssituation för Hellqvist. Fyra mot tre läge just nu för Djurgården. Hellqvist kan skicka in bollen i mitten. Gör också så. Josef får bollen bakom sig tyvärr. Josef och Hellqvist i samarbete. Många Djurgårdsspelare i straffområdet. Här finns Raja Laxo. Raja Laxo. Det var ett bra kontringsläge. Ja, det är viktigt med detaljerna att inte ha så svaga mottagningar där. Som det var Josef som fick den här bollen. Passningen kanske inte var den bästa, eller han fick stanna upp lite och hämta in den. Men oerhört viktigt att slipa på det där passningsspelet när det ska gå så där snabbt. För det var ett väldigt bra läge, som du säger. Norrköpingsspelarna var väldigt sega ut i hemjobbet där. Det tog ett tag innan de fattade att det där var farligt. Karlsson mot tre stycken Djurgårdsförsvarare. Medberg Dalense vinner bollen. Får in bollen sån här mot Karlsson. Lyski. Lyski läser bollen. Passningen på ett väldigt bra sätt. Här kommer Christer Josef. Jonsson tar position i straffområdet. Josef faller, vill ha frispark. Och Ricke, som han önskade. Josef är bäst i fart. När han står stilla så där och vickar och vrider, då är det lättare att komma in på honom och använda kroppen, för han är inte så där jättestark. Hasi Dajdarevic. Vi hittar Hassani. Så vi hittar Kristoffer Telo. Telo skjuter. Ja, inte helt ofarligt. Det är inte fel att gå på det där skottet. Det är lite löst, så att så det är ganska lätt att ta den, men lite tuffare skott och det kan bli returer på sådana här bollar. Har gjort det väldigt bra så här långt och gjort båda målen för Norrköping. Ivarovic. Sönder med bollen. Här finns Sjölund. Och Nyman Mikkelsen. Finns spark igen för Djurgården. Frivärda Krosen. Och fram lite tufft här. Lite, han är ju väldigt spelsugen. Han var ju helt tokladdad när han kom in mot AIK. Drog på sig två snabba gula kort och blev utvisad. Satt ju på bänken i den matchen. Nu startar han. Så att han lite så här överilat av Fiberda Cruz. Det blev en tillsägelse här också, jag tror, för att han snackade lite efter den situationen och Lerius tar honom till sig och har några synpunkter. Här kommer inspelet, är bra. Mycket bra frispark. En Nyman Mikkelsen. Wester vågar inte gå ut där och då kan det bli vad som helst från de där bollarna som dimper ner. Här kommer Christer Josef ut mot Sjölund. Sjölunds inlägg är inte bra slaget den här gången. Tio minuter kvar utav den första halvleken. Djurgården har gjort ett mål, men Norrköping, hemmalaget, har gjort två. En explosionsartad inledning. Jätteintressant och roligt. Först Norrköping och sen Djurgården kommer tillbaka och gör ett mål och på väg att göra ett till där. Sen tycker jag att det stagnerar lite grann. Nu är det väl mer den här matchbilden som du kanske då var lite rädd för eventuellt. Att man
lite försiktiga lag. Hellqvist finns i mitten, där finns också Jonsson. Knäser ryggen. Frimilla Kruf ska förstås ha frispark. Det är där man brukar säga rutinerat, ja, när de går hem. Han säger från Mattias Jonsson, men i det här fallet så ser det just det. Persson noterar flitigt medan Carlos Banda följer spänt utvecklingen. Det man kan konstatera de senaste minuterna är att båda lagen skickar rätt många långa bollar. Och jag tycker att Djurgården är bäst i det spelet för närvarande. Man har bättre precision i de bollarna som kommer, och de två anfallarna vinner och suger in de här bollarna på ett bättre sätt. Norrköping har lite för kort anfall nu. De skickar iväg bollen och ingen fångar den, så kan Djurgården börja om. Lander mot Wilson som får bollen. Spelbädda Lense. Det finns Asani. Lander. Rako mot Kristoffer Telo. Som har två mål mot Djurgården på stadion. Här finns Hassani. Och nickar faktiskt riktigt bra. Bra häng av Hassani. Ja, mycket bra häng. Jag trodde inte han skulle nå den där bollen. Det kändes som att det där blir nog bara en liten touch bak till Norrköpings spelare bakom honom i det här läget. Men han har upp på den, men får kanske inte någon riktigt, riktigt bra kraft. Jyski. Kör igen. Norrköping gör sig där väldigt fint. Kristoffer Telo. Bra fart in på offensiv plan Alva. Med sig Florén. Med sig Dajarevic. Skickar en härlig boll ut mot Smedvida Lense. Jordan Castellon. När det gäller Astrid Dajarevic så tycker jag att han tar lite mer ansvar i den här matchen. Nej, inte vill vara med i bollkontakt hela tiden, utan mera avvaktar till rätt läge kommer, och det är nog så han måste spela här. Man ska orka i 90 minuter. Ja, jag håller med dig. Det beror säkert också på att man spelar 4-4-2 just nu också. Det blir lite annat positionsspel. Tror du det passar Astrid Dajarevic bättre kanske rent väl? Det blir gult kort på Frida Kruz. Ja, det är bra. Flera sådana lägen. Det betyder att han är avstängd i nästa match, och det är ju inte bra för Norrköping som då möter Mjällby den 10 september. Då är det utan Bobby Friberg där Kruz. Alltså jag gillar den här ambitionen att han vill fram och vinna bollarna. Jag tycker den är i grunden positiv, men jag tycker att han värderar det lite för dåligt, Bobby Friberg. Det hänger i luften lite grann att han ska åka på den här. Jag berömde han tidigare när han gick fram, men han har varit vid några tveksamma lägen också. Förr eller senare kom han snett, och då är det lätt att man får det gula kortet. Och Norrköping lider verkligen av att tappa försvarsspelare. Var skadad som en tänkbar ersättare. Man har provat Petr Rakov vid två tillfällen som mittback. Det har inte varit något lysande resultat i båda de matcher som släppte in 10 mål. Oj, oj, oj. Gult kort för Sjölund. Stämpling från hans sida. Ja, femte gula kortet för Sjölund. Han kommer med nästintill helt sträckta sträckt fot, alltså med dobbarna rakt fram, så det är klart att det är rätt att det blir gult kort här. Jag har alltså min statistik 4 gula kort tidigare på Sjölund, och nu får han sin femte, inte sjätte som stod i grafiken där.
pass till Dajdarevic. Klickar in målen. Här kommer Raja Laxo. Oj. Fyra Kroos. Där. Nu är han illa ut där. Är det nära ett nytt gult kort? Han måste värdera, jag säger det igen. Jag kommer säkert få säga det fler gånger, men en gång till och han kommer snett in och det är ett gult till. Man får tycka vad man vill om den här situationen, men det är helt klart en rejäl felbedömning. Det är ett gult kort. Det är ett gult kort. Ja. Det är helt klart, det ser man tydligt på det. Jag var lite osäker, därför jag började prata lite långsammare där ett tag. För jag ville gärna se den här bilden, men om man jämför då med den förra situationen som är, då är det här mer gult kort än den förra. Så att, ja, det kommer i efterhand här också. Gör det. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Det kommer ett gult kort. Vad tänker domaren på där? För han kan ju inte ha fått det från en assisterande domare. Va? Nej, men han kan ju inte se någonting från den sidan. I det här läget. Det här måste vara Lerje som har på något sätt ändrat sig. Det här är jättespännande hur han tänker i den här situationen. Fjärde domaren kan det varit också som påpekade detta. Och det är Palaver där nere, Jan Andersson. Och Jonas Dahlqvist finns där nere. Vad händer? Ja, det var så att Magnus Persson reagerade omedelbart när Bobby Friberg Kroos tog den där tacklingen. Vi följer vad som händer här också. Westberg har bollen. Och påkallade uppmärksamheten från fjärdedomaren och skrek ganska så hög ut. Då märkte jag att när Geus tittade bort mot fjärdedomaren så kan det vara en kommunikation därifrån. Tack. Och då är Friberg Kroos utvisad. Och nio, han blev utvisad senast han spelade också. Då kommer in som inhoppare och drog på sig två snabba gula kort nu. Två gula kort redan i den första halvleken. Jag tycker inte att det är fel av domaren att ta upp det, men det som händer här, det vill jag veta mer om faktiskt. För om det är så att man blir påverkad av att Magnus Persson går upp och börjar skrika och gestikulera och att man därefter tar någon sorts beslut, då är de ju riktigt, riktigt fel ute. Då är man snett, snett, snett ute. Men det vill jag utreda mer, men det vet vi ingenting om än så länge. Nej, vi får se om vi kan få lite kött på benen där i pausen möjligtvis. När Djurgården jobbar sig till en ny hörna. Wiklander nära faktiskt att skicka bollen i eget mål. Men här kommer hörnan för Djurgården. Där är vi tar undan bollen. Nytt inspel att vänta. Oj, vad viktigt för Norrköping här nu att försöka hålla nollan. Eller nollan, hålla, att inte släppa in ett mål till pausen här, så de får slicka såren lite grann. Det här kan jag själv känna mig in i när man har varit på planen. Det är oerhört lätt att man är så, blir så förbannad rent ut sagt. Så att man tappar fokus på det man ska göra. Och att man därefter då kanske åker på ett mål också i baken. Istället för att liksom gå direkt in och fokusera på spelet. Det är svårt. Och då gör Norrköping en del förändringar förstås när Bobby Friberg Kroos lämnar. Och vi klander in som är mittback och Smedberg Delans på högerbacken. Och så Hassani på högerkanten, yttermittfält. Och då lämnar man alltså Torvaldsson ensam på topp. Hajdarevic provar med skott från distans. Ja, vilken dramatik. Det här blir oerhört spännande att följa det här för. Återigen, den mentala spelare som jag pratade om ända från innan matchen här, det betyder så oerhört mycket. Och det här kan ju faktiskt tända Norrköpingsspelarna. Det vet man aldrig riktigt heller. Och Jan Andersson är fortsatt diskussion med fjärdedomaren. Det kommer att komma ett byte. Nej, det kommer inte komma. Det kommer komma en skylt här många minuter som är kvar. Det såg ut som att Norrköping tänkte göra ett byte, men det gör man ju förstås inte nu när det är bara någon minut kvar utav den första halvleken. Ska tippa att det är en minut eller något sådant att vinka på för Djurgården om man ska få till en kvittering. Stämmer det? En minuts tilläggstid. En minut frågan är vad detta kommer att innebära för matchen i fortsättningsvis i den andra halvleken här med att Norrköping har en man mindre och
leder 2-1. Ja, det är så vanligt om Djurgården lyckas få tempo i passningsspelet och rörelsen, så kan man ju utnyttja då eventuella ytor som kan uppstå, men i grunden så är det fortfarande så att man egentligen nu bara, det är bara att man spelar med en man framåt i Norrköping. Man kan ju hålla lika tätt med backlinje och mittfält och jobba lika bra där. Hittar de rätt så kan de klara sig ganska länge, men det är sånt man alltid får avvakta och se. Sekunder kvar, här kommer Christer Josef, skickar bollen mot Raja Laxo som får ut bollen mot, ja, den går till Telo. Sista spelvändningen kommer här, bara sekunder kvar utav den första halvleken som Norrköping alltså leder med 2-1. Och Florén in mot Thorvaldsson. Hassani finns i mitten, han är ganska stark i luftrummet, men där finns Lysky och tar undan bollen. Det står 2-1 efter första 45 och intensiva minuter, händelserika minuter har varit. Ja, alltså matchen inleddes ju jättebra tempo, sen de snabba målen som kom. Sen var det en liten dödperiod i mitten av halvleken där man, båda lagen började skicka längre bollar och inget lag lyckades riktigt hålla fast i den. Djurgården lite bättre, Norrköping där, och sen så den här dramatiken på slutet. Så att... Lycka till Magnus, då kör vi den andra halvleken här nerifrån och ser hur det går. Det är otroligt intressant här. Ja, och Djurgården gör också, eller Norrköping gör också ett byte här efter de första 45 minuterna. Det är Marcus Falkolander som ersätter Kristoffer Telo. Ett, ska vi säga, defensivt byte för Falkolander. En bra defensiv spelare. Telo kanske inte riktigt är att föredra i det här läget om man har en man mindre. Nej, och kanske då också med huvudspelet lite grann också. En lite längre spelare. Och Magnus Perssons pratar är ju lite intressant just om man kan lyckas flytta fram backarna lite grann, i och med att man bara har en Norrköping var en spelare längst fram, så är det svårt att sätta pressen på det sättet, och då kanske det blir mycket inläggsspel, och då är det inte till och heller kanske att föredra just så. Kaptenen Mattias Florén. Dajdarevic som skickar bollen till en nyinsatte Marcus Falkolander. Det här blir faktiskt lite spännande att se här med Norrköping, för så som det ser ut här precis när de inleder, men det kan ju vara för att förvilla lite grann, det får vi hålla koll på, men att man spelar med två anfallare faktiskt och tre centrala mittfältare och lämnar, låter väl kanterna vara lite grann då, och då blir det lite emot det som Magnus Persson hade funderingar på. Och det är ju faktiskt lite modigt, måste jag nog säga. Och kanske inte helt dumt heller, det får vi väl se. Ja, och Jajda Reversson är lite offensiv också, mittfältare där med Rapo och Falkolander som två defensiva. Så att sex defensiva starka pjäser har Norrköping. Och så satsar man med offensiven då, Magda Revich, Hassani och Thorvaldsson. Här kommer stickare för... Wikström att stoppa, Christer Josef är på gång. Florén, Ajdarevic, Falkolander. Här finns Hassani. Jonsson offside. Tvåhållsskjut den här kvällen. Thorvaldsson såg ni vild. Upp mot Hassani som skarvar mot Thorvaldsson. Var det inte Thorvaldsson som lovade ett mål också i den andra halvleken? Det gjorde han. Nu blir Jonas lite ledsen om ja, inte infriar. Han brukar ju vara glad annars, Kvist. Här kommer läge för Jonsson. Kebras Esai. Hassani och Thorvaldsson ser ut att bilda anfallspar. Även denna halvlek. Det är inte ofta så ofta man ser att
Ett lag som har fått en man utvisad fortsätter att spela med två toppforwards. Men det händer ibland. Ja, alltså det... Vi får avvakta det här kanske först. Kika på Hellqvist. Inte kommer åt den bollen. Ajdarevic. Det handlar ju om att inte få för mycket press på sig själv helt klart. Men det är lätt hänt att man blir feg och backar tillbaka. Och då ger man ju motståndarna per automatik ett initiativ. I det här fallet så försöker då Norrköping sätta pressen högre upp och bibehålla egentligen sin formation, alltså det framme, så att deras backlinje inte ska få rulla boll. Jonsson släpper bollen till Sjölund som lyfter in bollen mot Kiss Josef. Här finns Jonsson, hinner han den? Ja då. Mattias Jonsson. Det är hjälpet av Kasper Hämmerleiden. Inspelet kommer här, men alldeles för svagt av den finske landslagsbytfältaren. Det tar lite för lång tid i den här situationen. De flesta spelarna som står inne i straffområdet har blivit stillastående. Då vet de inte riktigt när det här inlägget kommer. De måste liksom ta löpningarna igen. Och det hann de inte göra, och då blir det helt fel i tajmingen. Apropå att sätta press på sig själva, det där är inte speciellt bra agerat från IFK Norrköping. Mycket bra däremot av Mattias Jonsson. Nyman Mikkelsen skickar in bollen mot Jonsson som är offside. Det är just den där typen av situationer som var tidigare då med Mattias Jonsson som jag menade när jag pratade om förut, att den här aggressiviteten. Man kan tycka att det är en onödig löpning, att han kör slut på sig själv när han gör den här grejen. Men han ger en signal till resten av spelarna att fram, vi ska in i duellerna, vi ska störa högt upp. Vi ska se till så att inte Norrköping får någon lugn och ro överhuvudtaget. Och det är det som jag tycker är så viktigt med Mattias Jonsson. Hassani. Ja, det är väl ingen frispark. Och här kommer nya lägen för Astrid Ajdarevic. Det såg ut som... Ja, det var frisparkssituation åt båda håll faktiskt där. Det är precis som Lerjeus. Ger inte åt ena hållet så kan han hoppa över åt andra hållet också. Jemes Asai. Här får Astrid Ajdarevic tillbaka bollen. Försöker klacka fram bollen på något märkligt sätt mot Falko Lander. Jonsson. Lander. Här kommer Hassani som stressar Padembo Turay. Nyman Mikkelsen till Sjölund. De påminner lite om varandra tycker jag, alltså spelstil, just Thorvaldsson och Mattias Jonsson. Och Mattias Jonsson kanske då på en annan klass totalt sett. Ja, absolut. Så håller med dig. Christer Josef får en hörna och Djurgårdsklacken... Hoppas att det ska kunna hända någonting på den här hörnan. Lyski och Toivio, båda finska mittbackarna, kommer upp i den bortre stolpen. Bollen går också mot Lyski som nickar! Bra räddning av Westberg. Oj, vad nära. Riktigt bra nick. Och bra räddning. Viktig räddning för Niklas Westberg. En ny hörna för Djurgården. Ny bra hörna. Westberg ut och här kommer det läge för Hellqvist. Och här finns möjligheter också. Bollen en bit över ribban ifrån Nyman Mikkelsen. Ja, det där är inte långt borta för Djurgården. Den där situationen. Jonsson får den inte perfekt till sig och blir tvingad att lägga bak den. Till Nyman Mikkelsen till hans avslut. Han har gjort det väldigt bra dansken sedan han kom till Djurgården från Esbjerg. Hassani, här kommer Thorvaldsson. Rapo. Och Smelvej Dalense. In i bollen mot Astrid Ajdarevic som kan ta ner bollen fint. Här finns Falko Lander som inte riktigt ser att Josef kommer farande. Och då kommer en spelvändning här för Hellqvist och för Djurgården. 5-4 läge nu. Här kommer Keba Sesai. Inlägget går till Rako.
Falkolander upp mot Hassani. Bra gjort av Norrköping. Rako. Den hårt jobbande Gunnar Heidar Thorvaldsson. Men får vi se den där bilden igen, tror jag. Det brukar vi få på sådana situationer. Där är han, han vet vad han gör där, Thorvaldsson. För att få den där frisparken. Kolla hur han backar in där. Han vänder upp ryggen och går in för att ta emot den. Och vet att Lyski kommer att bli tvingad till att gå in på ett lite lurigt sätt där. Så att det var rutinerat spelat faktiskt. Offside. Andra gången på kort tid, eller tredje gången på kort tid som Jonsson blir avvinkad för offside. Och några i första halvlek också. Han ligger där på gränsen och hittills här över gränsen. Lite för många gånger. I och med att Norrköping använder sig av två forward så kan ju inte heller Djurgården göra så mycket förändring av sin backlinje. Gå ner på trebackslinje till exempel. De måste behålla sin fyrbackslinje. Ja, men det är det jag menar. Jag tycker det är smart av Jan Andersson att inleda andra halvlek. För jag tror att det sätter lite griller i huvudet på Djurgårdens matchplan inför den andra halvleken. Hellqvist. Sen är det möjligt att ju längre tiden går att det ändå kommer att bli så som Djurgården då hoppas, att de kan få rulla runt på Norrköpings planhalva och skapa, komma till mycket inlägg och fasta situationer kanske också. Lyski. Här kommer Sjölund. Nyman Mikkelsen. Här, bra gjort av Nyman. Skickar in bollen bra. Får tillbaka bollen också. Nyman Mikkelsen. Tar hjälp av Sjölund. Nyman Mikkelsen på nytt. Kan utmana kanske på nytt. Lyfter in bollen. Här finns Hellqvist och det är riktigt farligt. Bollen strax utanför stolpen och det är en ny hörna på gång för Djurgården. De står alldeles för långt ifrån inläggssituationen där. Det är Josef som är fram och nickar. Här kommer snabbslagen hörna och i famnen på målvakten Niklas Westberg. Som har hunnit bli 31 år gammal nu, Westberg, som var väldigt bra i fjol i Superettan och har faktiskt spelat UEFA Cup-matcher för AIK. Men ingen match i allsvenskan för sådana klubbar. De har hittat kantspelet nu, Djurgården. De har flyttat fram ytterbackarna. De har bättre spelvändningar här nu och kommer till inläggslägen hela tiden. Här finns Josef. Och det innebär också att Norrköpings två anfallare faller längre och längre ner i planen och får jobba oerhört långt ner. Och det innebär också i sin tur, när de vinner bollen så finns det ingen att lägga upp det på heller. De kan inte sätta pressen längre fram. Det blir väldigt kort lag. Kanske för Hellqvist som skjuter. Bra räddning på returen. En hörna. Hedarovic som vill ha frispark i första läget när Djurgården får gå fram och pressar honom där. Står och döttar på ett onödigt sätt utanför eget straffområde. Det är att bjuda motståndarna på chanser. Bra gjort att Djurgården tar vara på det där. Djurgården kommer allt närmare ett kvitteringsmål. En ny hörna. Den här matchbilden kan inte Norrköping fortsätta med. Nu måste de försöka förändra. Annars kommer det bli ett Djurgårdsmål förr eller senare. Här kommer hörnan. Jesper ut och fångar bollen.
på Torvaldsson som är ensam mot fem stycken djurgårdare, men gör det där väldigt skickligt. Skickar bollen till Falkolander. Falkolander till Torvaldsson som kanske kan utmana här. Torvaldsson dribblar runt, här kommer Falkolander. Bollen undan till Rael också. Sebastian Rael också. Men Petr Rako jobbar fint. Torvaldsson likaså. Hasid Aljarevic. Nu på utflykt. Han förlorar duellen mot Kasper Hermeleinen. Ja, det är för enkelt. Han spelar inte med den kraften han behöver göra just nu. Snart en timme spelad på nya parken i Norrköping, 2-1 för hemmalaget IFK. Rael också lägger in bollen mot Hellqvist. Hellqvist med sig Kiba Sisai. Hellqvist. Sisai. Sen bra boll in mot Jonsson. Jonsson kan lyfta in bollen, men i famnen på Westberg. Djurgård är på väg att göra ett byte. Johan Oremo är på väg in. Sani tappar ut bollen och Djurgården ska få inkastet. Och då kommer också bytet väl i matchminut nummer 61. Och det är Mattias Jonsson som har kämpat väl och lämnar plats för Johan Oremo. Han ser trött ut, Jonsson. Som har gjort ett mål den här säsongen. Och var ju den som avgjorde senast om Djurgården vann en match mot Mjällby. Här kommer en boll mot Oremo. Hellqvist, bra boll för Hellqvist. Här kommer läge för djurgårdare Rael Akso. Och det är nära, nära straffspark. Hade han slängt sig där eller ja, ramlat så hade nog varit en straffspark för djurgårdare. Ja, det hade kunnat bli det. Mycket bra boll till Hellqvist. Hellqvist bra löpning också. Det här är en lurig situation och Rael Akso, all heder att han står upp där. Absolut, det ska vi säga också. Stort, stort plus för Rael Aksos sportslighet där. Nu kommer nytt inspel. Westberg tar undan. Toivio. Inbollen mot Christian Josef som stångas där inne. Här kommer Rael Akso. Rael Akso. Tappar bollen till Hasid Aljarevic. Torvaldsson är på gång. Bollen fram mot Hassani. Lite hårt slag. Bra läge. En och en halv meter för långt fram passningen. Sjölund och Nyman Mikkelsen i samarbete. Norrköping faller otroligt långt bak nu och det är... Bollen går in nästan förlåt. Här finns en möjlighet för Kiba Sisai. Här kommer också Christer Josef. Djurgården vill ha en straffspark. Publiken är ursinnig där. Men Lerjeus ger ingen straffspark. Vi får se den situationen strax. Lyske.
Hamelainen ut mot Kleber Sesai. Sesai. Inlägget är bra, riktigt bra! Oremo! Första gången han rör bollen. Helt perfekt position. Sesai, mycket, mycket bra inspel. En litet ryck. Stenhård boll efter backen. Här har vi situationen när bollen sätter upp armen på... Ja, det gör det, men det är inte alls någon... säger man, meningen att han ska göra det där. Det är liksom, och då... Jag vet inte med bedömningen igen, och det där... Tycker domaren gör rätt att inte bedöma som en medveten hands. Här kommer Oremo. I kamp med Wiklander. Oremo pigga ben här. Han får bollen på sig och inspark för Norrköping. En liten möjlighet för Johan Oremo. Ja, det var ju ett otroligt bra läge han får där. Det är en perfekt situation. Det boll, han är inte speciellt långt fram känns det som heller i straffområdet. Han tar den inte alls långt ifrån straffpunkten. Centralt inne, men lyckas inte få den på mål. Och drar den här spekulationerna igång igen med missade målchanser. Mm. Det var ett dilemmat för Djurgården. Det finns de senaste... Eller 4-5 matcherna. Ja, eller spekulationer. Det är ju konkreta situationer. Sen kan nytt, man bedöma dem lite olika. Nytt byte. Joel Riddes kommer in. Filip Hellqvist. Och Filip Hellqvist som också är tillbaka efter skadebekymmer. Har spelat färdigt. Efter 65 minuter. Riddes som hämtades hem in från Strömskotset. Inför säsongen här. Och då har ju varit Djurgården tidigare. Och nu med Mikkelsen upp på... Höger ytter mitt fält och Riddes tar vänsterbacksplatsen. Jag tror att det är bra för Djurgårdens del, för Peter Nyman Mikkelsen har ju varit väldigt bra och fina inlägg har han haft under med de matcherna han spelat i Djurgården. Och han kommer nog mer till sin rätt här i offensiven nu. Han har kvicka steg, väldigt kvick i sitt rörelsemönster. Och det är klart, nu när det börjar bli trötta ben hos Norrköping så kan han vara definitivt nyttig att försöka borra in i straffområdet. Och han ligger lite mer centralt också. Han ligger inte på kanten i och med att man flyttar upp sig så här. Florén jobbar väldigt fint här. Oj, oj, oj. Florén med en full smäll mot Torgo. Det är väl gult kort för Florén. Eller vad gör domaren Lerius? Nej, jag tror inte han får något gult kort här. Men Andersson applåderar aggressiviteten. Och det gör han helt rätt i, för de måste ligga tätare. Norrköpingsspelarna. Men det här blir en svår avvägning, för att i och med att Djurgården spelar så ofta närmare straffområdet så går man in för hårt så blir det frisparkar och sådana saker. Det vill man inte heller ha. Titta här då, Raja Laxo kanonläge, Raja Laxo skjuter men den Westberg ut och klarar. Fantastiskt läge för Sebastian Raja Laxo. Jättebra av Westberg också i sitt agerande. Han läser det där väldigt tidigt att den där bollen ska komma och är väldigt nära Raja Laxo när han då börjar fundera på att gå på avslutet. Raja Laxo på nytt, tar hjälp av Joel Riddes. Riddes in i straffområdet. Riddes! Riddes lyfter in bollen, här är farligt igen och Torvaldsson kan rensa undan. Bollen till Kevas i sarg. Som har problem med den där bollen, men lyckas ändå hålla kvar bollen i spel. Kramp på Torvaldsson. Det innebär nog att Torvaldsson inte kan spela så länge till. Nej, han ger kalla handen till Janne Andersson som undrar hur läget är. Här kommer Oremo. Men Torvaldsson vill spela mer. Lerevich, nu jobbar i Norrköping i norr, men nu signalerar Torvaldsson, nu är det kanske dags att kliva av. Men det här är desperationskämpande från Norrköpings sida, de får inte grepp om bollet någonstans. Och de går in med full kraft i lägen som lika gärna kan bli frisparkare emot dem. Men det är klart att någonstans måste de börja och det är helt rätt någonstans ändå. Ja, om vi jämför med matchen mot Kalmar och de inte visar någon jätte alls så är det här helt annat. Här kommer Oremo igen! Ja, vilken läge! Oremo. Två kanonsituationer nu. Titta här på Djurgårdens möjligheter. Här är det Lyski. Westberg klarar. Och så nästa läge. Westberg klarar igen och tippar till Örna. Hellqvist och Westberg växer ut till en riktigt, riktigt, riktigt stor profil i kvällens match.
Ja, först gör han en jättebra utrustning på Rajalax och sen i situationen efteråt när Riddes kommer, då gör han en ganska dålig utrustning och där räddas han av lagkamrater som står rätt in i straffområdet och kan ta bort den bollen. Så det är små, små marginaler hela tiden i varje läge nu. Här kommer Cesai. Trevio. Stickar för Lina Mikkelsen som är offside. Och då kommer ett byte, det är väl James Frempong som ska komma in för hemmalaget Norrköping. Han som alltså anslöt här igår. Kontraktet var på väg att gå ut med Gävle och då valde Gävle att sälja honom för en förmodad ganska billig slant eftersom det var 8 matcher kvar på säsongen. Och det är väl Torvaldsson som kommer att kliva av. Han har ju visat krampkänning här ett par minuter nu. Hassani får parkera Cesai. Jag tror jag väl att Hassani går upp på topp och att Frempong går in på vänster mittfältet. Två mål han gjort i alla fall och gjort en av sina bättre matcher i Norrköpingströjan och jobbat enormt hårt. Ja, han har gjort själv för sin lön. Frempong som fostrades i Örebro har en härlig speed i sina kvicka ben och kommer att jobba hårt här nu sista 20 minuterna förstås. Då blir det nog bara en på topp här i fortsättningen för IFK Norrköping. Hassani som kan ta ner bollen skickligt. Riktigt bra gjort. Det här är viktigt för Norrköping att hålla bollen lite också på offensiv plan. Jag tror inte vi kommer få se några större målchanser för Norrköping de här sista 20 minuterna. Nej, det ska bli någon slumpvariant som vi såg tidigare när Ajdarovic vann en boll och slog en djupledsboll mot Torvaldsson som löpte. Den typen av situation. Annars handlar det här bara om att kämpa i defensiven och vinna dueller. Och dessutom försöka hålla bollen lite grann. Titta här då, Frempong. Gör det där skickligt. Som sagt, han lever mycket på sin snabbhet. James Frempong kan utmana in i straffområdet och få till ett avslut också. Få med sig en hörna. Ja, det gillar publiken när ett nyförvärv presenterar sig på det där sättet. Det där var en riktigt bra inledning i IFK Norrköping. Skaffar en hörna och Vilsing på läktaren faktiskt. Ja, men det är ju så. Det här är nästan liv och död alltså för närvarande för de som håller på Norrköping i sån här match. Jag tror de inser och har samma känsla som oss där, att det är inte många möjligheter för dem. Ajdarevic provar kanske med ett skott här. Får bollen lite för långt ifrån sig. Får bollen till Florén. Ajdarevic vill ha tillbaka bollen. Och här kommer Frempong. Det var ganska smart av Frempong. Ajdarevic var inte riktigt beredd på den snabba passningen. Snabb igångsättning av Djurgården också. Vi tackar IFK Norrköpings supporterklubb för hjälpen och ett stort grattis till vinsterna. Falko Lander går tufft in i kampen mot Keba Cesai. De tar sig för huvudet. Det är otroligt intressant att se bänkarna här nu, eller bänkarna, tränarna. Väldigt aktiva hela tiden i alla situationer. Står mycket på spel. Det syns. Alltså, en person som har 80 212. Hela
Kasper Hämmerlein kommer till Persson. Vinsten uppgår till 11 340 kronor. Andra vinst. Inte säker på sig sig uppe på benen igen. Framförallt när Falkolander ramlar över honom i slutet av hela den här situationen, och det är han får ont av. Samtidigt så är det både på att göra ett nytt byte. Kennedy Bonanike är på väg in i matchen för Djurgården. Sesai. Kasper Hämmerleinen. Inlägget är ganska bra mot Oremo. Sjölund. Det kommer Janne Jyski. Med kvarten får vi spela på nya parken. 2-1 för Norrköping fortfarande mot Djurgården. Kasper Hämmerleinen till Christer Josef har det tänkt. Vi går till Falkolander. Då har vi James Frempong. Det är väl honom man kan hoppas på i offensiven då, att han kan göra en fin löpning. Här kommer Falkolander som kan avancera. Frempong vill ha bollen på vänsterkanten. Får den också. Ska vi se vad han kan hitta på mot Eva Sesai. De satsar inte framåt. Det är ingen som går in i straffområdet egentligen. Men nu handlar det om att fixa en hörna här. Ja, du såg den här killen tidigt i Örebro och spödde honom en ganska stor framtid. Ja, jag tyckte när han dök upp i ÖSK som ung kille att den här killen har mycket i sig som kan han utvecklas och i den takten som man kunde tro, så trodde jag på att det skulle bli riktigt, riktigt bra. Men sen blev det mycket skador som slogs under han, så han tappade väldigt mycket och försvann ifrån klubben. Och sen har han nu på slutet dykt upp igen, och det ska bli spännande att fortsätta se honom. Då kommer han med hörnan, Frempong in med bollen, Rakko finns där. Och bollen upp mot Nyman Mikkelsen, hög spark av dansken, men ingen signal kommer. Samtidigt gjorde Djurgården ett byte, Christer Josef ut och in med Kennedy Agbonanike. Hassan, oj, här kommer möjlighet. Hassan har gjort några saker riktigt bra, det mottagningar här, när bollarna kommer upp, han har lyckats suga åt sig bollen. Och har inte stressat iväg den. I det här fallet så stressar han iväg skottet efteråt förvisso då. Men sen var det tidigare läge han då tog emot den och la den enkelt till Falkolander så kunde lägga ut den till Frempong. Det behövs den, någon som kan få tag i bollen för Norrköping när de väl vinner den. Här kommer Lyski till Sjölund. Stoppar upp bollen här mot Mikkelsen. Frempong där täcker den möjligheten för dansken. Och så är det Hassani som jobbar fint här. Riktigt bra gjort av Hassani. Som gör en kämpa match verkligen. Titta här på löpning på Rakko. Hassani till Astrid Dajdarevic. Mycket bra Hassani. Mycket, mycket bra Hassani. Värderar den situationen väldigt bra. Boll för James Frempong. In i straffområdet. Frempong blir vinkat för offside. Här kommer Sjölund. Här väntar ut bollen till han får till ett inkast. 48 minuter på klockan. Djurgården jagar en kvittering. Raja Laxo. Bollen går till Peter Rundman Mikkelsen. Så får hon resa sig upp igen. Här kommer nytt inspel. Oremo! Hänger över Röda Länsen. Men det var ingen frispark för Norrköping.
Sani, mycket bra gjort i kamp med Toivio. Kanske är det så att Hassani gör sin bästa match i Norrköpings tröjan den här säsongen. Jag tycker han har höjt sig rejält när Torvaldsson gick ut, så han höjt sig. 8135 personer i Norrköping som bevittnar en oerhört dramatisk fotbollsmatch. Och vi har inte sett slutet än. Det kommer hända mer saker här. Ja, det är inte varje gång som man står på den här positionen som du och jag gör att man dras med 100%. Men jag känner också en jättenervositet liksom, för det intressanta är liksom mot båda hållen. Alltså hur det har förändrats i spelet här. Alltså Djurgården var ju så nära, de borde bara gjort mål. Ormos två situationer är ju 100% chansen mer eller mindre. Och lyckas inte sätta den. Sen kommer lite byten. Norrköping lyckas förändra lite grann, få stopp i den här pressen. Och därefter så har ju faktiskt Norrköping ryckt upp sig lite och flyttat upp laget och börja få lite lugnare i den här pressen bakåt. Så det är enorma skiftningar hela tiden och det är så otroligt intressant. Sen får bollen, kan lyfta in bollen fint här mot Skeba Sisai. Här finns Sjölund. Sjölund på nytt. Här sitter han igen och får kött väldigt fint om. Den kommer nu den sista slutstöten, de sista 10 minuterna. Lyski sätter fart så långt kommer han. Han får ut bollen till Sjölund som kan ta hjälp av Joel Riddes. Riddes inlägg. Nickasson. Kasper Hemling. Nytt inspel. Det är väldigt mycket inspel just mot straffpunkten. Men det är sämre inspel här nu, för det Norrköping har gjort till lite. När Frempong kom in så flyttar han ut hela vägen ut i kanten. Så han pressar. Cesar hade ju under en period bara alltså gata att ta sig fram här och stå mått. Han hade ingen press alls. Nu har han gått ut och vunnit flera dueller, så det blir ett litet stopp på högerkanten. Rakko har gått ut långt ut på högerkanten och fått stopp till stora delar på de inspelen som har kommit därifrån. Så nu kommer de här inläggen ifrån sämre positioner än vad den gjorde under en viss period här i den här andra halvleken. Och då blir det lite lättare. Kennedy Ingbonanike kommer inte åt bollen. Här kommer Oremo, får bollen till Lyski som kan släppa in bollen till Rajalax som försöker med ett skott. Kasper Hemmelainen, Sjölund provar också han med skott. Och där passar Norrköping perfekt. Det är nog ganska många norrköpingar som går lite på knäna nu också. Man ser här, Rakko ser ganska sliten ut. Ja, men så länge de har 2-1 så kommer de slita tills de faller ihop här ute. Däremot skulle Djurgården nu inom bara några minuter få 2-2 och pressa på för ytterligare. Då kan det mycket väl bli 3-2 i en sån här match. För då tar det slut säkerligen hos Norrköpingsspelarna. Så att även där är det en enorm spänning. Kennedy Ingbornan gick ju bäst i målskytt i fjol med 9 mål. Bara 2 fullträffar nu och det ryktas om att turkiska klubbar är intresserade av denne Kennedy Ingbornan som ju har ett år kvar på sitt kontrakt efter denna. Så att vi får se vad som händer där. Det blir någonting innan transferfönstret stänger. Det är lite som du var inne på, att man vill få bort någon kostnad kanske för att kunna förstärka truppen i slutfasen här. Ingbornan Ike har inte fått den utvecklingen som många djurgårdar hade hoppats inför den här säsongen. Det var en ganska stor hås faktiskt i vintras kring honom. Jag vet att jag blev uppringd och skulle göra någon jämförelse med honom och Mohamed Bangoura i kvaliteter och vem som skulle bli den stora succén under den här säsongen. Och jag tror jag gissar rätt. Okej. Här kommer Sjölund. In med bollen mot Lyske som han har flyttat fram. Han får ytterligare en kraft då i huvudspelet för Djurgårdens del. Och det kan öppna möjlighet åt andra hållet då. Här kommer James Frempong, han hinner inte den där bollen. Nu satsar Djurgården väldigt offensivt här. De har bara Toivio och Keba Sisai kvar i defensiven.
Ja, och skulle Magnus Persson få så skulle han gå in på planen själv här nu kan jag säga. Han ligger på otroligt och peppar spelarna att få igång spelet och ligga på och inte tappa i intensitet. Resultatet står sig så är Djurgården nere på kvalplats. Ett mål för Djurgården skulle föra laget förbi både Norrköping och Trelleborg. Så intressant är det där nere i botten. Hänger gula kort för Norrköpingsspelarna här snart i luften. För de har börjat maska i varje situation och drar ut på varje läge så länge de bara kan. Lidens lyfter in bollen mot Lyski och så är det Kennedy Bonanita som nickar utanför. IFK som har vunnit ett par matcher på hemmaplan här på sistone med just 2-1 mot Syrianska, mot Trelleborg. Kanske på väg mot en ny 2-1-seger. Samtidigt som Hassani går omkull, där kommer Falk och Lander. Jag tror det var i matchen Trelleborg, det var som en sorts kuppstämning här, nästan som att de hade vunnit en kuppfinal efter den segern. Och där kan jag säga att vinner Norrköping den här matchen, att de orkar hela vägen ut, så kommer det bli en fullständig explosion här inne på arenan. Sai, Lyski skarvar vidare. Här kommer bollen ut mot Nyman Mikkelsen som får med sig en hörna. Jag kan notera då att Norrköping i sin nästa match möter Mjällby på bortaplan, medan Djurgården har Trelleborg på hemmaplan. Så det är två nya heta matcher verkligen som kommer upp från de här två lagen i nästa omgång den 10-11 september. Hörnan kommer här. Kennedy Bananike framträffar den bollen. Här finns möjligheter kanske för Lyski som faller. Och det är väldigt nära en straffspark. Det är Oromo som faller och så är det frispark och Djurgården istället. Norrköping får frispark. Ja, Norrköping får frispark. Men frågan är, vad hände i den där situationen när Oromo föll? Det ska väldigt mycket till att domaren blåser i sådana situationer. För det är många, många spelare runt omkring. Och här får vi svaret på om det då är en straffspark. Och han går in ganska tufft. Men å andra sidan så är jag rätt säker på att Oromo kan stå i den där situationen och hålla upp också. IFK Norrköping gör ett byte. Norrköping gör ett byte. Astrid Ajdarevic kliver av. Och välkomna in på planen. Nummer 21. In i matchen kommer då Jonas Tam från 1992. Anfallare från Estland. Långgänglig anfallsspelare. Var ska han placeras då någonstans? Det där är inte speciellt snyggt av Ajdarevic heller. När de leder med 2-1 och de sliter stenhårt för att klara den här matchen och han blir utbytt och sparkar iväg en vattenflaska, allt vad det vidare, ska han inte visa den typen av känslor, utan tvärtom peppa upp den som kommer in. Verkligen. Det är skillnaden mot när Mattias Jonsson gick ut förut när han på ordentligt. Torgi som har ett gult kort stoppar Hassani. En hög spark. Tiden börjar rinna iväg nu för Djurgården. Men vi har väl säkert 3, kanske 4 minuters tilläggstid också. De kommer få fler chanser, men deras flyt i spelet har försvunnit sedan rätt många minuter tillbaka. Men de kommer ändå satsa vildsint framåt. Och i och med det så tror jag det kommer uppstå en del situationer in i straffområdet. Titta här då, ett frempong till Florén. Florén kan lyfta in bollen. Och den går mot Hassani. Hassani. Hassani, vad kan han få med sig möjligtvis? Han får med sig bollen till och med, det var bra gjort. Hassani.
fem, så det är frispark för Norrköping. Bra jobbat av Asani. Jag tycker han har varit väldigt, väldigt bra i matchen. Jag var inne på det tidigare när han har varit bra i matchen, jag håller med dig. Men sen Thorvaldsson gick ut så har han varit fullständigt lysande. Jättestark att vinna bollarna. Han håller ifrån, han håller i bollen. Han lägger bollen tillbaka till sina medspelare och ser till så de kan flytta upp, så de kan etablera spel längre fram. Så att han har varit mycket, mycket bra på slutet. Asani. Inte minst en hörna utan en spark med bara minuten kvar nu av ordinarie speltid. Nummer 10, Christer Josef. Och i IFK Norrköping, nummer 24, Niklas Westberg. Asani i offside-position väljer att inte ta bollen och Frempong stressar. Ja, han har nog fått order om att gå fram och börja jaga lite nu när Hassani kanske inte orkar riktigt. Det är Ibonanike. Håller i bollen till Nyman Mikkelsen. Mikkelsen, bra dragning. Inlägget här. Kennedy Ingbonanike nickar utanför. Klockan tickar upp mot 90 minuter. Nu kommer fjärde domarens skydd. Här kommer gula kortet också. Först det Florén. Och Florén, då måste det vara inte det jag trodde då. Maskande av spel. Måste han ha sagt någonting? Floréns fjärde gula kort den här säsongen. 3 minuter är det kvar utav matchen. Och Djurgården, får man ha mer möjlighet? Ja, det blir ju bara, det handlar ju om att försöka lyfta in och få upp laget. Men det som jag var inne på, de har tappat flytet fullständigt. Det trycket de hade under stora delar av inledningen av den andra halvleken. Men det kan mycket väl dimpa ner ett läge. Här kommer Kasper Hämäläinen. Lyski. Hämäläinen kastar sig. Och det är ingen straffspark. Och nu är det förstås frispark och det är gult kort också på Falk och Lander. Det måste vara det, jag håller med dig. Men det är ju så cool i sin situation och avvakta lite grann. Ja, det här, Daniel Sjölund, kan vara en otroligt viktig serve in i straffområdet. Ja, man lyckades få till en kvittering mot Gais på stadion här och fick till ett 2-2-mål i slutminuten. Vi ska se om man kan lyckas med det på nytt och Djurgården med 2 minuter kvar på tilläggstiden. Westberg upp och boxar undan bollen. Här kommer Keba Cizai som lyfter in en ny boll. Det är inte vinka för offside. Nej, han går ifrån situationen om det nu var. Det var Oremo, va? Lyski får ut bollen till Nyman Mikkelsen, inlägget. Norrköping kämpar med näbbar och klor och bara skickar iväg bollen. Ja, vilken kämpa halvlek de har gjort. Lyfter bollen mot Lyski. Som inte kan nå den bollen. Tam som är över 1,90 tar undan den bollen. Mikkelsen. Nyman Mikkelsen, det sista som sker kanske för Djurgården. Kan han lyfta in bollen? Han gör det också mot Westberg som tippar bollen till en hörna. Ett inlägg som är på väg att bli en snygg avslutning. Men vilken revansch det kommer att bli för Niklas Westberg om han nu håller tätt sista minuterna. Ja, han gör ju en strålande match i alla fall, men det är klart att det blir extra fokus om det skulle bli 3 poäng för dem. Det blir den stora matchhjälten. Här kommer hörnan, det kanske är sista möjligheten. Padden Boturay ut också. Och Nick Westberg spelar som i trans just nu. Han lyckas med allt. 20 sekunder kvar på tilläggstiden. Padden Boturay lyfter in bollen. Norrköping kämpar. Tam. Det var ingen bra boll av Turay. Rako skickar undan bollen. Och de 3 minuterna har snart gått. Signalen har inte kommit här nu. Här kommer en ny boll, sista som händer. Bollen nickas undan. James Frempong skickar bort bollen. Och Djurgården kommer inte i kapp. Norrköping vinner och hör på publiken. Mm.
det här är en match.